Tjenare. Jag hade lovat er att visa lite, visa upp ett cribs-avsnitt här från det fashionable Town Suite. By Meritus. Han tar sig förbi i alla fall. Och med sig grejerna också, utrustningen. Det är bra jobb av Raffen med Rundblad. Lyckas hålla pucken ändå. Titta på Rundblad. Titta på David Rundblad. Han gör det ju nästan hela vägen. Det är inte klokt. Så jag skulle ta med på en liten uppsvärd här och visa lite hur jag har det. Just nu står jag utanför hotellet. Tyvärr har jag ingen bil att visa upp. Men ska väl hitta lite annat smått och gott som är värt att kolla på. Till att börja med här till höger så har vi då en pool. Som ni ser inte riktigt öppen än, men säkert en härlig aktivitet att ha på sommar. Fortsätter vi längre bort så har vi lite annat smått och gott. Så här ser parkeringen ut och bor i ett sånt här hus. Grillplats. Säkert är det riktigt bra att ha på sommaren, men tyvärr tillåter jag att det utsidan fullt tar in i min värld. En etagevåning kan man kalla det här. Jag ska bara försöka få upp dörren här. It's empty in the valley of your heart. The sun it rises slowly as you walk away from all. Ja, då tar väl vi in min boning. Det är badrum då. Riktigt färskt. Lite alla hjärtans dag var det. Ja, sen har vi lite, ser lite vanligt ut här, en toa, lite opackade necessärer. Man vet ju aldrig vad som händer, så det gäller att vara redo. Som scouterna, så att säga. Här har vi då en liten garderob. Har inte tänkt upp några kostymer där. Fortsätter vi här då. Här är då min, ja, ska vi säga, matbord / kontor. Ja, lite dator, lite grejer. Går in till köket här då. Spis, lite old school, men funkar för mig. Lite disk och lite grejer. Har vi, ja, kylskåpet måste jag visa, det gör man ju alltid i cribs. Börjar med frysen. Ja, vad har jag här? Som ni ser har jag lite salmon, lax, grejer, lite kött. Jag har lite vanliga frysta grönsaker. Det kan vara gott att ha. Kylskåpet då. Lite smör. Lite ketchup och chilisås och sour cream. Sen har jag väl mesta bara för att lyckas överleva dagen. Lite vatten, viktigt. Snus. Ägg. Grönsaker givetvis. Nyttigt. Stay light. Lite yoghurt. Lite ost, lite här i har jag lite korv och grejer. För att vara ärlig så har jag inte handlat på ett tag nu, så det var lite tunt med grejer. Sen har vi lite gourmetörnen här, lite bröd, lite bananer,
kryddor, spaghetti. Just det, jag glömde visa minimorötter. Mitt nya snacks. Oerhört gott faktiskt. Ja, riktigt underskattat det här. Men jag tar vidare till nästa utrymme. Soffhörna. Ja, inte allt möjligt här. Här ser vi då utsikten. Fantastisk utsikt. Första våningen. Blir inte bättre än så här. Säng. Dator, blir mycket film. Det här jag spenderar mest av kvällarna. Film och serier för det mesta. Mer än så här finns det tyvärr inte att se. Så tack och adjö. Kul att ni ville vara med på den här resan i hotellvärlden.